Hej! I denna videon så vill jag prata lite om ett viktigt koncept inom all programmering som kallas för operatörer. En operator, enligt Wikipedias beskrivning här, är en operation som beter sig som funktioner men skiljer sig syntaktiskt eller semantiskt från funktioner. Till exempel additionsoperatorn plus. Det är Wikipedias beskrivning på vad en operator är. Jag skulle vilja beskriva en operator som olika kommandon för att utföra handlingar på olika sätt, eller för att göra simpel matematik, eller för att ställa frågor. Och det finns väldigt många olika, som Wikipedia säger, funktioner som operatorer utför. Om vi tittar på en annan hemsida här som är operatorer på Java, javat.com, då kan man se den här väldigt teknisk beskrivning, men det finns många olika typer av operatörer eller funktioner då. Och alla de operatörerna har konstiga tecken, och de här tecknena, om man kombinerar dem på olika sätt så utför de olika saker. Ibland så jämför man saker, och här har vi några operatörer som gör det. Alltså att jämföra är att titta på en sak och titta på en annan sak och avgöra om det är samma eller om det är mindre eller om det är större. Sen finns det equality eller lika med, och det är ju att titta på om någonting är lika med någonting annat. För man tittar oftast på olika variabler och sedan så avgör man saker, och beroende på vad svaret blir så kan man få andra saker att hända. En intressant sak med den här equality, det är att när man i de flesta programmeringsspråken, när man vill titta om någonting är lika med någonting annat, så använder man faktiskt två likamedstecken. Och det har att göra med att ett likamedstecken är vad man kallar för ett assignment, alltså att man tilldelar ett värde till någonting annat. Och den här assignment-operatorn, ett likamedstecken, den är liksom redan upptagen av programmeringsspråket, och det är därför när man vill titta om någonting är lika med någonting annat så man använder två likamedstecken. Här kan vi se på lite andra programmeringsspråk, till exempel programmeringsspråket C. Och där kan vi se att operatorerna, de skiljer sig inte särskilt mycket. Operatorerna är oftast faktiskt mellan nästan alla språk likadana. Vi kan ta ett helt annat språk, till exempel Python, operators. Och då kan vi se att ja, de är mer eller mindre samma i Python också. Och det är därför jag kan säga att det är värt att lära sig operatorerna, för att om man förstår sig på dem och vad de gör, så är den kunskapen överförbar till i princip alla programmeringsspråk. Så det är väldigt värt att lära sig det, för att man sparar väldigt mycket tid. Och de är inte så himla svåra. Om man tittar på dem och försöker och använder sig av dem så förstår man dem relativt snabbt. Nu ska jag gå över till Ehabs PDF som om programmering 1, där han går igenom operatorer. Och då kan vi se att han beskriver det som att Java-operatörer, de används för att utföra operationer på variabler och värden. Och här kan vi se att i det här i den här raden, eller här i den här statementen, så ser vi att vi tilldelar variabeln x ett värde av 100 plus 50. Och operatorerna är då tilldelningsoperatorn, likamedstecknet, och additionsoperatorn plus då. Vi kan se här nere, så kan vi se också att vi tänker på att vi tilldelar 100 plus 50 till summa 1. Och sen använder vi oss av summa 1 plus 250 för att öka värdet. Och här ser ni lite mer då.
Det finns olika typer av grupper med operatörer. Aritmetiska, tilldelning, jämförelse, logiska och bitwise. Och det vi gör i början det är att vi bara visar vilka de är. Och sen får vi visa genom ett projekt hur man sätter in dem i olika sammanband. Här har vi en liten lista på olika. Plus och minus och multiplikation, det är de aritmetiska operatörerna. En sak som vi vill titta på är plus plus och minus minus. Det är som genvägar. Om man vill öka en variabel med 1, då kan man ju, nu får jag gå över till IntelliJ. Om man har ett nummer, låt oss säga int nummer, och så sätter man det till 10. Och så säger man att man vill öka det här numret med 1. Då kan man göra på det här sättet att man säger att nummer är lika med nummer plus 1. Men att plussa ett värde eller att öka en variabels värde med 1, det är en väldigt vanlig sak i datorprogrammering. Och därför finns det en genväg för detta, och det är att säga plus plus. Och det är samma sak. Så om jag nu skriver ut här, då kan vi tänka på vad kommer resultatet att bli. Vi kör och så ser vi att det blir 12. För först börjar vi med 10, vi adderar 1 och sen så adderar vi 1 till, och det är därför vi får 12. Så plus plus, väldigt vanligt sätt att addera ett nummer. Och minus minus fungerar ju lika så. Då får vi 10. 10 plus, ja precis. Modulus, det är också en väldigt, väldigt användbar operator. Ibland så har man två variabler och sen så vill man veta om de är jämnt delbara. Alltså då om man kan dela de här variablerna med varandra. Och modulus returnerar 0 om man kan eller någonting annat om man inte kan. Den är lite komplicerad, men den är väldigt, väldigt användbar i många olika situationer. Många programmeringstester kräver att man förstår sig på den. Jag kan visa ett exempel med den. Om jag säger att int nummer är 10 och jag vill skriva ut nummer modulus 4. Då kan man tänka lite, vad kommer jag få för utskrift då? Det som händer är att nummer divideras med 4, och då vet vi att vi kan dividera 2 minst. Alltså 2 gånger får man plats med en 4 i en 10. Men det finns en rest kvar som inte kan divideras, och det är en 2. Och om vi tittar på resultatet så ser vi att det blir 2, för det är den resten som är kvar. Och om vi tar då modulus 5, då är det ju ingen rest kvar. Och därför får vi 0. Och med det här, med modulus kan man ta reda på om en variabel är ett heltal eller ja, ett heltal eller inte. Yes. Och som jag pratade om innan, tilldelning, det är också en operator, men det är bara ett likamedstecken. Här har vi lite jämförelseoperatorer, och de här är väldigt viktiga när man pratar om if-satser. Och vi kommer gå igenom if-satser i nästa lektion, så jag vill att vi tar en liten tid och bara titta på de här. Lika med, inte lika med, större än, mindre än, större än, eller lika med, mindre än eller lika med. Och oftast så, om vi tittar på exemplen här, så jämför man två variabler med varandra. Och det som händer om jag skapar två variabler, int nummer 1 är lika med 10, och sen skriver jag int nummer 2 lika med 10. Om jag nu gör så att jag skriver ut nummer 1 lika med nummer 2, då kan man tänka på, vad får jag för utskrift då?
då får jag alltså utskriften true. För nummer 1 som är 10 är lika med nummer 2. Det är sant, eller som man säger i programmering, true. Om jag ändrar nummer 2 då till exempel att vara en 3, vad får jag då? Falskt. För att 3 eller 10 är inte lika med 3. Men om vi ändrar det här och så ser vi att 10 är 10 då större än. Ja, det är större än, så det är sant. Och detta här är jämförelser. Men det här används oftast eller hela tiden i if-satser, vilket är nästa lektion. Men det här var en introduktion på operatörer och deras användbarhet. Tack så mycket för mig. Hej då!